Nu ska vi skriva på Johns röv. Okej. Okay. Ja, men stå bara still nu för fan så att det blir bra här. Vi har bara en chans här. Stå still, hela en strumpa skakar. Ja, men skit i det. Men boy, helvete håller ni på med? Kör. I min borg. Sluta skaka. Ja, men skriv. Du ska se din rumpa skak. Mm. Ett stort O. Stort O. Åh, oh, Mr. Miss Honey. Fajdala. Jag tror ingen vit. Nej. Jo, men den har nog Jans röv på. Du kör en normal typ här. Jag vet inte hur man gör det. Varför bra? Den ska vara här och sen ska den vara under. Kul. Ja, ännu högre. Johan. Men det var inte så där det skulle vara. Du ska ännu högre. Kör. Man ska göra, lägga handen på axeln. Ja, du kan ha handen på axeln som start liksom. Säg mamma. Mamma. No. Säg mamma. Mamma. Vi kör först då. Det är så här. Asken ändå. Nej, inte. Du är en sjuksak. Fan. Varför sätter du inte fast dem som jag? Jag måste titta framåt så här. Vänta, jag tappade honom. Älskling, gör dig själv en tjänst. Kolla inte hur det ser ut. Du kommer inte kunna hålla dig skratt. Men nu är det så. Okej, nu så. Vi tittar mot kameran då. Så vi vet det. Då sa ni ja. Titta mot kameran. Och så tittar vi lite. Gå bort så sa du. Koncentrera dig. Okej? Okay. Gå bort igår. Ja, så. Gick det då? Jag tror. Jag måste hålla ihop. Gick det då? Askingen går nog inte på val. Så. Dra upp högre och börja om igen. Jag vet. Ja. Ni ser var ni står då, kolla. Ja. Ja. Höjer jag på tvn eller vad höjer jag? Ja, med tvn. Jag kan höja. Filmar du eller? Ja. Okej, okay, vi kör igen. Oh my god. Ja, det går ju faktiskt. Det funkar. Så. Och sen ska du trycka på mig var den här. Du håller öronen. Nej.